Ja, vänner, vi firar alltså den helige Mikaels dag idag, och huvudtexten var ur Uppenbarelseboken om striden i himlen mellan Satan, den stora draken, och Guds änglar under ledning av ärkeängeln Mikael. En strid som slutar med att draken besegras och kastas ner på jorden. Låt mig först säga någonting om Uppenbarelseboken, som ju är Bibelns sista bok. Den är vad den låter som, en bok med uppenbarelse. I slutet av sitt liv som en gammal man mottog Johannes, som var den yngste av Jesu lärjungar, då bosatt på ön Patmos, en serie visioner. Och det är de som ligger till grund för boken. Det Gud gav Johannes var ett budskap, förvisso i form av ord, men också i form av bilder, nästan som filmsekvenser. Men inte liksom som dokumentär, utan fullständigt övermättat med bildspråk, fyllt med symboler, laddat med mystiska anspelningar på de heliga skrifterna. Uppenbarelseboken är därför en ytterst märklig och konstig bok, men samtidigt väldigt fascinerande. Den är extremt annorlunda jämfört med någon annan bok i Bibeln, undantaget Daniels bok kanske. Och detta annorlunda och detta märkliga, det har alltid intresserat folk. Jag har genom åren stött på ganska många som har börjat sin kristna vandring efter att först ha grottat ner sig i Uppenbarelseboken. Den har alltså genom att vara just märklig och speciell och annorlunda väckt ett intresse för Bibeln som helhet. Uppenbarelseboken är en tröstebok. Den kom till församlingarna i den tidiga kyrkan under en period av svåra förföljelser och lidanden, då folk trakasserades och misshandlades och rent av dödades för sin kristna troskull. Det är en mycket uppmuntrande bok. Uppenbarelseboken manar till uthållighet, till trohet och lojalitet, till fortsatt kamp. Ge inte upp. Det onda kan inte vinna i längden. Och även om det kommer att kosta dig otaliga tårar, lidande, smärta, kanske rent av ditt eget liv, så kan det onda aldrig besegra Gud. Och vet att det Gud har berett åt dig, det eviga, det himmelska livet, det kan ingen ta ifrån dig. Ingen kan besudla det. Ingen kan förstöra det. Som tröstebok så har Uppenbarelseboken fortsatt att ha effekt långt efter den förföljelsetid som den en gång tillkom till. Dels för att även den som är kristen i ett tryggt och säkert land där man inte riskerar liv och lem för sin tros skull, likväl kan bli mobbad, trakasserad och hånad för sin tro och därför behöver uppmuntran. Och dels finns det ju tyvärr fortfarande väldigt många länder där kristna handgripligen förföljs, utsätts för misshandel, våld, tortyr, dödas för sin tros skull. Svenska medier rapporterar sällan om sånt, men den som är intresserad kan kolla in organisationen Open Doors hemsida. Det pågår svåra förföljelser av kristna i många länder. Vår huvudtext idag med änglarnas kamp mot draken hör definitivt till kategorin trösteord. Världens ondska, det onda i världen, det onda i mänskligheten och i människor, det övermänskligt onda, den andemakt som vi kallar djävul och Satan, är verkligen ett monster. Det onda är något uråldrigt och fasansfullt och ohyggligt. Det onda är verkligen, inte bokstavligen, men verkligen som ett odjur. Ett demoniskt vidunder, en drake. Hur ska någon enskild människa kunna stå emot makten av något så väldigt och förfärande djävulskap? Svar: det kan vi förstås inte. Men det är ju vad Uppenbarelseboken tröstar oss med. Vi står heller inte ensamma inför denna infernaliska makt. Du står inte själv mot världens ondska. Det är inte ens vi som står mot världens ondska, utan det är Gud och hans änglar som står mot världens ondska, och vi bjuds att stå med i den kampen.
Välj sida, säger Uppenbarelseboken. Välj vem du står med. Låt oss ta en titt på namnet Mikael, ärkeängeln Mikael. Mikael är ett hebreiskt namn och det är en fråga. Vem är som Gud? Vem är som Gud? Med andra ord, vem kan mäta sig med Gud? Svar, det kan ingen. Inte du, inte jag, inte världens mäktiga. Nej, inte ens den stora draken, ormen från urtiden som kallas djävul och satan, kan mäta sig med Gud. Djävul för övrigt från diabolos, som betyder splittrare, fördärvare. Och satan från shaitan, som betyder anklagaren. Den diaboliska makt som är destruktion, korruption, fördärv, skändning av det goda av livet, har enorm makt. Se bara på eländet i världen, på krig och förtryck, på folkmord och människohandel, på rovdrift av naturen och ständiga kränkningar av människans värdighet, om man betvivlar det ondas makt. Men likväl, försäkrar Uppenbarelseboken, likväl kan denna mörkrets enorma makt inte segra mot skapelsens, helgelsens, kärlekens och rättvisans makt, som är Gud och som förkroppsligas av Guds änglar och av Guds heliga. Och just det också av människor. Vi väljer dagligen och i varje stund i tankar, ord och gärningar sida på det kosmiska slagfältet. Och Uppenbarelseboken manar oss, ställ dig för Guds skull på rätt sida. Djävulen är givetvis inte en fysisk drake, liksom utplockad ur en sagobok eller en fantasyberättelse eller ett liggande i en grotta någonstans ruvande på guld. Det är en bild. Och den ska inte förstås bokstavligt men allvarligt. Vi kan ta till oss det som författaren G.K. Chesterton en gång skrev för länge sedan. Sagor är mer än sanna. Inte för att de talar om för oss att det finns drakar, utan för att de talar om för oss att drakar kan besegras. Så nej, djävulen är inte en fysisk drake. Den makt vi kallar djävul och satan kan vi likna vid en drake i vissa typer av berättelser. Men den är givetvis mycket värre än vad en fysisk drake någonsin skulle kunna vara. Eftersom den stora draken inte gräver sin håla och fyller den med rövat byte i något berg långt borta någonstans, utan i människors hjärtan, i våra hjärtan. Och ingen illustration eller filmanimation eller beskrivning i ord av ett monster kan överträffa vidrigheten i vad människor kan utsätta varandra för när vi så att säga går drakens ärenden. När vi liksom förkroppsligar vidundret. När vi så att säga blir dess klor, dess tänder och den förtärande elden som strömmar ur dess gap. Men, och det är ju det som Uppenbarelseboken gång på gång återkommer till, drakar kan besegras. Om djävulen är mycket värre än någon bild av honom som vi kan skapa oss, så är ju Gud å andra sidan också mycket starkare och underbarare än vad vi ens kan föreställa oss. I all sitt majestät är änglar och ärkeänglar bara ljusa skuggor av Herrens härlighet. Våra hymner och dikter om Gud försöker, men lyckas aldrig, göra honom rättvisa. Han som både är en hög och otillgänglig konung i makt och ära, en för vilken alla världar och varelser, änglar och andemakter i slutändan måste falla på sina ansikten, men som också är vår fader, vår broder, nära som luften vi andas, den Gud som gråter med oss i vårt lidande och som frivilligt låtit sitt hjärta genomborras för att kunna vara med oss i djupet av vår egen förtvivlan och sorg. Kristen tro förkunnar att det mest autentiska, det mest sannfärdiga uttryck för vem Gud är som går att finna, är att Gud själv blev människa, föddes som ett litet barn, delade människolivets villkor när det var som sämst och delade vår död i Jesus Kristus.
När Gud sänder sin drakdödarängel ner i vårt hjärtas mörka djup så är det för strid och kamp. Men Guds vapen är inte ett svärd av stål som ska genomborra ett oheligt fjällpansar, utan det är andens svärd av ljus och sanning, av kärlek och förlåtelse och upprättelse. Målet är att döda det i oss som är drake och befria det i oss som är Guds barn, vår sanna mänsklighet, den inre människa som vi är menade att vara. Befria oss till det sanna livet, det som Uppenbarelseboken, för att återkoppla till den bokens lödiga bildspråk, tecknar med bilden av den gyllene staden, det himmelska Jerusalem, i vars centrum står livets träd, dignande av frukt. Trädet vars blad är läkedom, där det rinner floder med livets vatten som alla kan dricka sig otörstiga ur. Grunden för myten om ungdomens källa, om någon undrar. Uppenbarelseboken är på sitt speciella sätt, liksom kristendomen som helhet, en romans i ordets äldre mening. Alltså inte en amorös berättelse som är godis för vår fnuffiga fantasi, men en berättelse som man måste uppvakta och som man måste låta sig i någon mening förföras av. Det är inte en berättelse som man kan läsa som en teknisk manual, en fackbok om något torrt ämne, en lagbok med paragrafer, juridiska paragrafer, utan en berättelse som man måste låta sig fångas av, dras med i, leva sig in i. Inte som en verklighetsflykt, utan som en flykt mot en verklighet som är mycket större och mycket mer underbar än vad vi kan föreställa oss. Att fira den helige Mikaels dag är, liksom att ta till sig Uppenbarelsebokens vägledning, ett sätt för oss att påminna oss: vem är som Gud? Ingen. Ett sätt att aktualisera att inget mörker i världen i slutänden kan besegra Guds ljus. Att Gud vill vårt väl och att denna Guds vilja till slut kommer att triumfera över allt som står den emot. Över vår egen och världens ondska, över gudlösa ideologier och falska religioner, över avgudar och demoner. Vi står på ett kosmiskt och existentiellt slagfält. Och om vi frågar vilken flagga vi ska ställa oss under, så kan vi påminna oss Guds ord till kejsar Konstantin, som i en dröm fick se ett strålande kors och höra orden: i detta tecken skall du segra. In hoc signo vinces. I Kristi kors är vår seger. Ära vare Fadern och Sonen och den helige Ande, så som det var av begynnelsen, nu är och skall vara, från evighet till evighet. Amen.